Bulgarien ligger i södra Europa. Bulgariens yta är 110 994 kvadratkilometer och där bor omkring 7,3 miljoner människor. Bulgariens flagga är vit, grön och rödrandig. Norr om Bulgarien finns Rumänien, i öst ligger Svarta havet, i syd Grekland och i väst Serbien och Montenegro. Sydväst om Bulgarien finns Makedonien och i sydost Turkiet. I Bulgarien pratar de flesta bulgariska, men man kan också prata turkiska eller romani. Största delen av människorna tillhör den ortodoxa kyrkan. Landet blev självständigt år 1908 och man firar självständighetsdag den 3 mars. Bulgarien har tempererat klimat och många resenärer reser dit för sol och bad. I norra Bulgarien är det inlandsklimat medan det i syd är medelhavsklimat. Medeltemperaturen under året är mellan 0 och 25 grader. På vintern kan det komma snö i de norra delarna av Bulgarien, men det är väldigt ovanligt. Vid bergen kan det också komma lite snö. Hälften av Bulgariens yta är brukbar jord och det man odlar mest är majs, vete, korn och sockerbetor. Sofia är landets industriella centrum med bland annat livsmedel och textilindustri. De viktigaste egna tillgångarna är kol, järn, koppar, mangan, bly och zink. Energin hämtas främst från importerad olja och naturgas från Ryssland, men också från egna kolkraftverk. I Bulgarien finns det floder, platåer, slätter, kullar och berg. De kändaste bergskedjorna är Balkanbergen, som finns mitt i landet, och Rhodope-bergen, som finns i sydväst. En viktig flod är också Donau, som ligger på gränsen till Rumänien, men ändå består cirka en tredjedel av skog. Bulgariens största stad heter Sofia och är en av de äldsta städerna i Europa. Där bor omkring 1,2 miljoner människor. Sofia finns i västra Bulgarien och blev huvudstad år 1879. Bulgarien är känt för sin folkmusik och för sina danser. Vissa reser också dit för att besöka till exempel Balkanbergen för att få en lite annorlunda resa. Ett annat typiskt resemål är Sunny Beach och såklart också huvudstaden Sofia. Bulgarien är en viktig exportör av cigaretter och rosenolja till parfymering.